Ove Engström har flugit MD-80 från 1999 till 2012. Lotta Bäck från 98 i augusti till 2013 med avbrott för 03 till 07. Lillmeby. Men det, jag flög den från efter 2001 till 2004, men sen har jag flugit den på 90-talet också i tre omgångar. Men det kommer jag att ihåg. Skandinavien 263, reduce speed 182 knots. 1863, Scandinavien 263. Star 16 är slutat 2012. November kanske. Åker du inte? Oktober 2012 må det ha varit. Lars-Göran med stil. Jag slutade ämne 2011. Våren 2011. Ulf Jonsson. Jag slutade för det ämne 2009. Fan var det på A så ja. På B vet jag inte, på C så var det jag valde. Okay, Thomas Östman, 21 år på MD. Ja, men det är fantastiskt. Kan det vara något? Jag har flugit MD-80 16 år på SAS. Snyggt. 17 år totalt. Fy fan vad starkt. Har det blivit. Jag heter Lars Sveding och jag är numera styrman på 737. Och det är en spillra av en MD-80. Ja, det. 15 år. 15 år. Minst. Säg tre snabba ord om MD-80. Jag kan inte prata just nu. Vacker, slank. Och snabb. Och snabb. Ja, eller hur? Tjenare. Hur är det? Jo då, det är bra. Det är väldigt trevligt att sitta här mitt emot Lasse Hägglund. Det hade jag inte. Jo då. Nej, jag har inte. Det är fin. En hälsning till framtiden. Ja. Vad gör du nu? Säg lycka till. Ha det jättebra. Hej Ove. Hej Ove. Kul att träffa dig här. Säg något till Ove. Nej, vad ska jag säga till Ove? Jag vet inte. Nej, jag kan inte komma på något. Var det du? Jag skulle säga att jag flög MD-80 1994 till 97 och sen 99 till 2013. 12. 12. Jan Eriksson, MD-8 jag flyger mellan 1998 till 2013. Hej, jag heter Bengt Persson. Jag flög MD-80 från 1900, om jag kommer ihåg rätt nu, 88. Och sen ett avbrott ett år på DS-990 någonting. Och sen fram till 2002. Jag heter Roger Bertin och jag har flygit MD-80 i 11 år. Okej, okay. Hej, Micke Gordon heter jag. Flygit MD-en sen 88 till 2000, vad är det förra året? 13 va? Det blir 25 år. Hej, jag heter Lennart Lundqvist och jag klev på MD-96 och slets ur mina fundament 2011 för att flyga Boeing. Kingering, jag heter Mikael Eklund, jag flyger MD-80 17 år mellan 95 och slutet på 2012. Stendal har flygit MD-80 från 1991 till 2012. Katarina Westin, 18 år MD. Vilket år till, vilket år? Alltså jag började 94 och 2012 gick jag till Ingers. Har du varit på affär? Ja. Ja, vi ska knäppa till. Tackar, tackar. Det är bra lugn här. Det här ser jättebra ut. Ah. Mats Henriksson, jag har flugit MD i 13 år. Jag flyger faktiskt MD fortfarande. Jag är faktiskt en enda som fortfarande bara flyger MD-80, vilket är ett privilegium. Kanske? Kanske det, ja. Teknisk pilot i den. Sigen Jangsbo. Jag har flugit MD-80 sedan 2001 kanske. Typ så att... Ja, förlåt. Och sen var jag chefspilot för de här jättekonstiga, bland annat den här med stora tungan där, alltså med handstyrning. Sen har jag ganska så snygga ben. Oj, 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 oj. Det är Peter Eklund, flugit MD-80 i 18 år, från 94 till 2012.
25 år. Christer Karlsson. Vad fint jag smek ner denna flygplan. Alla dessa. Det är divisionsbiträde och är faktiskt här för att servera. Ja, jag är faktiskt egentligen servitör. Men jag har också flugit MD-80 sedan 97. Sen slutade 2012. Jag har försökt instruera folk på, men det funkar ju. Johannes, jag har varit på MD i 16 år. Tror jag. Och 2,13G. Max. Jag var för luftfartsinspektionen. Det här är egentligen mer ett diagnostiskt prov för att visa vilken jävla låg nivå vissa SAS-piloter har. Ja, hej, jag heter Claes Nilsson. Jag flyger MD:n i 7 år som styrman och 12 år som kapten. Ja, jag flyger MD:n i 8 år. Ja, vad heter du då? Kent Markusson. Just det. Jeanette heter jag. Hur länge flygde MD? I massor av år. Alldeles för länge. Nej, kort. Ja, kapten Hellqvist som alla känner. Både ökänd, utkänd och intjänad. Flyget MD sedan 1988. 22 spaken. Vi kör ihop. Ja, vi kör ihop. Vi kör ihop. Du är min förälder. Får man hälsa till någon? Ja. Pia, 17 år på MD. Ja, Kalle heter jag. Jag har varit 15 år på MD. Ja. Hej. 23 år på MD, eller hur? Nästan hela livet. Nej, men du är 23 år. 23 år har flygit hela mitt liv. 14-15 år någonstans. Och vad heter du? Mer. Anders Börman, 16 år på MD. Den här Kanta, jag har 18 år. 18 år. Thomas, jag har flugit 15 år på MD. Härligt. Henrik, jag har flugit 17 år på MD. 17? Ja. Vi har flugit många år tillsammans. Ja, det har vi. Har vi? Det var bra. Ja. Ja, jag blev 22 år på MD. Och vem är du? Hej, Kiki. Hej. Är apan. Jag är Göran Persson och jag har... Men du kom inte så nära. Och jag har flugit MD-80 sedan, vad är det, 1997. 15 år. Jag heter Göran Persson. Jag har flugit MD-80 i 15 år. Det var 15 så. 93 år. Ja, men jag heter ju Göran Persson, det visste du väl. Kanon, verkligen. Jag flyger i MD sen, oj, 88, 24 år. Robbans 24 får vi dela på två där, 12 år på MD-80. Och jag har trivts hela tiden. Thomas Bidman flyger i MD-80 sen 1998. Jag heter Lars Olof Lönn. Ja, det var rätt svar. Jag har flygit MD-80 sen 1993. 50, 40, 30, 20, 10. Perfekt. Härligt. Bra.